Det kan handla om att man erbjuder examensarbeten, men det kan också vara praktikjobb, det kan vara extrajobb på kvällar och helger och så vidare då. Men också att man mer arrangerar det i tydliga projekt som företaget kanske har någon form av utmaning eller problem som man vill få hjälp och få löst på något sätt. Och då kan man få hjälp av studenter antingen inom ett utbildningsprogram eller kanske vid sidan om. Hur ser ert samarbete ut med universitetet? Dels så har vi mentorskapsprogram och examensarbete. Dessutom har vi studentpubbar. Vi bjuder på mat och vi presenterar oss som bolag. Vad ger det här er affärsmässigt? Det ger oss ju rätt kompetens in i bolaget. Det ger oss en spridning i ålder. Vi har idag en spridning i ålder för anställda som är mellan 23 och 64 tror jag den är just nu. Det som är så fantastiskt är ju att vi får testa på studenterna, men de får också testa på oss som företag. Så de vet ju hur är stämningen här, vilken typ av uppdrag har vi. De har lärt känna några konsulter som de kan prata med. De lär känna oss som chefer. Så att de vet ju också vad det är de kommer till. De har ju redan provat på oss under ett antal månader. Så att det brukar bli väldigt bra match där. Så flera av exjobbarna erbjuder vi ju en fast anställning. Vi har en sajt, en mötesplats på nätet som heter Uppdragsbörsen. Så där kan man då som företag lägga upp ett förslag på ett exjobb eller ett praktikjobb eller projektarbete som studenter kan titta och ta del av. Och det där är faktiskt ett ganska bra marknadsföringsverktyg rent generellt, och inte minst för småföretag. Att tala om för studenter på Karlstad universitetet: vi finns, titta vad vi kan erbjuda. Om man aldrig har haft kontakt med Karlstad universitet och vill skapa kontakt, då är ett bra förslag det att ta kontakt med den avdelning som jag är ansvarig för, som heter externa relationer.